Tror inte det blir något. Okay. Tror inte det blir något. Robban, vad står Robban? Vad menar du? Sa du att vi skulle tävla i 8 idag annars? Nej. Sa du inte det? Eller vad sa du? Ja. Tyckte du sa det? Spring nu så tävlar vi till 8. Vad är du skaffa för nytt nu då? En leksak.